Sista sommarens vals är en låt som jag har skrivit och som jag är mycket, mycket glad för. Jag höll på med den texten väldigt lång tid och ändrade och höll på att fixa. Från början var den i nutid, men så satt Micke och jag och höll på med det här och pratade om att den blev egentligen mycket snyggare i dåtid, mycket vackrare. Det lät bättre när det blev liksom, det blev ännu sorgligare på något sätt. Som kände som jag, du var min vän, det bästa som fanns. Jag tror många Marie-fans också kommer uppleva den som en gammal hedlig Marie-låt. Ja. Som de förväntar sig att det ska låta. Vissa låtar med hög kvalitet. Så ger sig arrangemangen och inspelningarna automatiskt, vilket gjorde med den här låten, så att vi är väldigt nöjda med det. Jag älskar Kom vila hos mig. Den är just att det är draget. Den är bara så skön. Den är från början. Första gången jag hörde den kände jag bara att den måste jag göra live. Ett sånt drag. För det är häftigt att sjunga ut på det sättet. Och jag har varit så van vid att sjunga så rätt så lugna låtar. Så där. Jag tycker det är befriande att sjunga en sån låt. Singen bestod från början av två olika låtar som inte riktigt kändes rätt var för sig, utan men tillsammans så helt plötsligt klickade och blev en låt som kom illa hos mig. Man sitter och lurar och känner, sjunger med och försöker hitta någonting som funkar, och sen helt plötsligt fanns den titeln Kom illa hos mig, och så skrev jag text utifrån vad den titeln betyder för mig. Den kändes ju som en ballad, och vi har ju spelat den som ballad när vi har spelat låten live också, och den funkar ju skitbra även som en lugn låt. Så det är ganska kul att spela den som bara piano och sång. Ja.